välkommen till veckan med Morgan. Denna gången ska vi prata om utbildningslyftet, nya skolor i Sundbyberg samt hur vi kan förenkla uthyrningar av skollokaler till föreningar. För att ytterligare förbättra kvaliteten på skolorna i Sundbyberg inför vi nu undervisningslyftet. Undervisningslyftet är ett tvåårigt projekt som ser till att läraren blir ännu bättre på att undervisa våra elever. Projektet är forskningsbaserat och leds av en extern expertis inom området. Jag är väldigt glad över att nu vi vidareutbildar lärarna även inom detta området. Man kan alltid lära sig mer om man är aldrig fullärd. Det kommer att öppna två nya skolor här i Sundbyberg. Nu till hösten öppnar Internationella Engelska Skolan i Rissne. Viktor Rydbergs gymnasium kommer att om ett drygt ett år att öppna en gymnasieskola här i Sundbyberg. Jag är väldigt glad över detta tillskott till skolor här i Sundbyberg och ser dem som ett bra komplement till de kommunala skolorna. Som det är just nu är det väldigt krångligt att hyra en skollokal här i Sundbyberg. Det är upp till varje rektor att bestämma hur det ska fungera och det finns inga gemensamma regler eller riktlinjer. Det här leder till att rektorerna måste fokusera på det och inte på att se till att eleverna får den bästa utbildningen. Vi vill dock att föreningslivet ska ha möjlighet att hyra lokaler. Vad vi har gjort nu är att fatta beslut tillsammans med kultur- och fritidsnämnden att det är de som ska hantera det hela och ha all kontakter med föreningslivet. Skolan kan därmed fokusera på att undervisa eleverna. Samtidigt som vi får en bra möjlighet för föreningslivet att få tillgång till lokaler. En bra lösning. Det var allt för denna gång. Har du några frågor eller funderingar är du hjärtligt välkommen att höra av dig till mig. Vi ses!